非常高兴，第一次来到瑞典，来到。Han heter Pang Quinghua och är med sitt bolag Pangda Kinas största bilhandlare. Med 30 000 anställda och 1100 försäljningsställen. Han heter Viktor Müller och är med sitt Spiker Cars ägare till Saab Automobil. När affären med den förre kinesiske partnern Hau Tai sprack den 11 maj åkte Müller tillbaka till Kina. It's no secret that I met Mr. Pang 2 weeks ago to the day at 7 p.m. for dinner in Beijing. And the Monday morning following at 5 a.m. we signed a 110 million euro contract. In the past, people would say, only in America. Things like that could only happen in America. Today, I would say, only in China. Så går det till när bilhandlarna i den stora världen träffas. Och så kunde linan på Saab börja rulla igen. Trodde du på den här dagen att du skulle komma hit igen? Ja, jag har givetvis hoppat hela tiden, men vi har ju tagit det dag för dag och så. Att det är klart det är olyckligt att det har gått så här lång tid, men nu verkar det ju blivit snurr på hjulen igen. Well, this makes me very, very happy. This is what this factory is all about. And I have to thank our fantastic employees and management team headed by Gunnar Brunius of actually making this possible within a matter of 10 days following the arrival of the monies of Pangda. Med 30 miljoner euro från riskkapitalfonden Gemini och 30 miljoner från Pangda har alltså Saab Automobil pengar att starta produktionen igen. Men det är en kortsiktig lösning. Den långsiktiga lösningen med såväl Pangda som den ryske finansmannen Vladimir Antonov som delägare i bolaget är beroende av flera myndigheters godkännande. We will not be home free until such time that this turbulent period is completely behind us. And that is when the Pangda deal has been fully secured, when we have obtained the funds from the European Investment Bank. And I also think when Vladimir Antonov has been formally approved as a shareholder of this company. Är det någon leverantör som har vägrat att ställa upp igen här? Nej, det är det inte så här långt. Inte ute i världen heller? Nej, så här långt så har allting funkat. Alla 800? Alla 819 stycken. För nu har ni väldigt mycket tid som ni måste arbeta in. Mm. Och det är klart, och vi har ju många kunder som naturligtvis vill ha bilar, som har beställt bilar och förhoppningsvis många kunder som vill, eller som vill bli våra kunder och köpa nya bilar. Och då måste vi ju leverera dem. Men ni ställer upp här på lägre arbetsdagar och kortare semester? Det får vi ju göra då. Det är ju inget tvekan om det.